När man tittar på olika syror, så kan man säga att de är olika starka. Men hur stark en syra är har egentligen inget direkt att göra med lösningens pH. Det tittade vi på lite grann redan i Kemi 1, men nu ska vi dyka lite djupare i hur det är med en lösnings pH och en syras protolysgrad, och i vilken utsträckning de hänger ihop. För kemi 1 kommer du säkert ihåg att ett surt ämne, det är ett ämne som kan avge protoner, alltså vätioner. Och lägg märke till att ett surt ämne är inte samma sak som en sur lösning, i alla fall inte om man är kemist. En sur lösning, det är en lösning som innehåller oxoniumjoner, alltså H3O+. Basiska ämnen nu då, det är ämnen som istället tar upp protoner, alltså H+. Det gör att basiska lösningar är lösningar som innehåller många hydroxidjoner, OH pH. Det är ett mått på koncentrationen vätejoner i en lösning. Eller, om man ska vara petig, så är det egentligen ett mått på koncentrationen oxoniumjoner, H3O+. Men vi kemister förenklar ofta, och skriver därför gärna bara H+, istället för H3O+. Så det är lika bra att du vänjer dig vid att jag gör det också. Då definieras pH på det här sättet att pH är lika med minus log H+, alltså lika med den negativa 10-logaritmen av vätejonkoncentrationen. Då kan vi också teckna vätejonkoncentrationen, och den är lika med 10 upphöjt till minus pH molar, eller ja, mol per då. Vi tar några exempel på det där så att du kommer ihåg hur man gör. Vad sägs om att beräkna pH i en lösning där vätejonkoncentrationen är gånger 3 10 2 molar? Det gör vi! Vi får det här att pH är lika med minus log3 · gånger typet minus 2 och det är 1,52287875 eller ungefär 1,5. Men tro mig nu för allt i världen inte på mitt ord, utan slå det på din miniräknare du också! Det kan nämligen vara lite knepigt att slå rätt på miniräknaren, så kolla att du får det att funka medan vi, så att säga, ändå håller på. Vi tar ett omvänt exempel också, det vill säga, vi säger att vi känner pH, och så räknar vi ut vätejonkoncentrationen utifrån det. I det här exemplet bestämmer jag att vi har en lösning med pH är lika med 9,7. Och vilken blir då vätejonkoncentrationen? Jo, det blir så här att vätejonkoncentrationen blir lika med 10 upphöjt till minus 9,7 molar vilket blir 1,995262 minus 10 molar eller ungefär 2 gånger typet minus 10 molar. Återigen, slå det på räknaren också, så att du och jag är överens om hur det är man gör sånt här. Nu blir det lite nytt också, nämligen begreppet pOH. Det är definierat på samma sätt som pH, nämligen att pOH är lika med minus log OH-. Och då får vi också att OH- är lika med 10 till pOH-molar. Sen är det så här skojigt också, att pH plus POH är lika med 14,00 vid 25 grader Celsius. Varför det är på det märkliga sättet kommer vi in på lite senare, men just nu behöver du bara veta att det är på det viset. Någonting om protolysgrad, det vill säga om starka och svaga syror nu också. Då är det så här att starka och svaga syror är olika protolyserade. De har alltså olika protolysgrad. Starka syror, lägger vi till, är fullständigt protolyserade. Men vad innebär då det här att en syra är protolyserad? För att förklara det tar vi och tittar på en typisk stark syra, nämligen saltsyra med den kemiska formeln HClAq. Att den protolyseras innebär att den släpper ifrån sig en proton, alltså en vätejon, H+, och i det här fallet avger den protonen till vatten. Det bildas då en kloridjon och en oxoniumjon på det här sättet. Nu är det också så här att saltsyran ju är en stark syra, och alltså är fullständigt protoniserad. Det betyder att varenda HCl-molekyl som vi startar med här till vänster omvandlas till kloridjon och oxoniumjon här till höger. Om vi då har en saltsyralösning med totalkoncentrationen 0100 molar så kan vi beräkna några prylar. Vätejonkoncentrationen blir 0100 molar, just eftersom allt HCl protolyseras och molförhållandena är 1 till 1 hela vägen här uppe. Det betyder att även koncentrationen kloridjoner också blir 0100 molar. Däremot kommer koncentrationen vätekloridmolekyler att bli noll! De har ju allesammans protolyserats! Då tar vi och kollar på en annan favoritsyra. Etiksyra, som vi ofta skriver H, A, -A Här har jag nu strukturformeln för etiksyra och jag tycker du ska skriva ner den i dina anteckningar du med. När den protolyseras reagerar den med vatten, och släpper ifrån sig en proton, alltså en vätejon, till vatten, som omvandlas till en oxoniumjon, här. Det är alltså det här vätet som avges, och då omvandlas etiksyran till en så kallad acetatjon istället. Man kan också förkorta etiksyra till HAC så här. Det som bildas här till höger är då en acetatjon, och den kan man förkorta till Ac-. Vi kan då skriva hela protolysreaktionen här att HAC plus H2O står i jämvikt med Ac- plus H3O+. Men så är det ju också så att etiksyran är en svag syra. Det betyder att den, till skillnad från saltsyra, är ofullständigt protolyserad. Och vad betyder då det? Jo, när etiksyran reagerar med vatten här, så är det bara en liten del av etiksyramolekylen som omvandlas till acetatjoner och oxoniumjoner. Den allra största andelen etixyramolekyler händer inget med, utan de fortsätter att bara vara ättiksyramolekyler. Så om vi säger att vi har så här, att vi har etiksyra med totalkoncentrationen 0100 molar, precis som vi hade med saltsyran tidigare, så kommer partikelkoncentrationen av vätejoner att vara mindre än 0100 molar. Och samma gäller för koncentrationen acetatjoner, Ac–. Och även här, till skillnad från vad som hände med saltsyran, koncentrationen HAC-molekyler kommer att vara större än noll. Frågan som du naturligtvis ställer dig nu är okej, okay, vilka är då de här koncentrationerna? Kan man mäta dem? Kan man beräkna dem? Och såklart kan man det! Men du får heja dig lite, som vi säger på skånska, det får du lära dig om i nästa videogenomgång!